Hello, Buddy, Mary, and Evelina. Can you see me? Honey, come in. Okay, so I have promising some I had to tip some presents. Nu måste jag stänga av igen för att min lilla syster kommer. Okej, så. Vänta. Och glöm inte att ringa klockan. Och ni ser en kille som jag sett på läkaren. Hej då.